5, 4, 3, 2, 1, kör! 100. Vänster 3 minus. Höger 3 minus över krön. Vänster 4, nyper 3 minus, 30. Höger 4, nyper 2 plus, 50. Nyper 2 plus. Vänster 2 och höger 3 minus över litet krön, sten inne. 30, höger 2 och vänster 2 plus. Öppna över krön, 40, höger 2 minus. Och vänster 3 och höger 3. Pass, vänster 3 minus, krön 40. Vänster 5, 30. Ja. Ja. Vänster 5, 30. Höger 5, över lyft. Vänster 3 över sprätt, 120. Höger 4 minus 30. Pass, vänster 3 minus över krön. Till krön, höger 2 minus. Öppen vänster över krön. 120. Höger 2, öppna 80. Höger 5 minus, över lyft 120. Ja. Vänster 4 plus. Höger 4, halvlång över krön. Vänster 40. 4. Höger 4 och vänster 4 Ja. plus 80. Ja. Och höger 3 plus över krön. Till vänster 3. Lång, nyper något. Lång krön i vänster 4 minus. Ja. Pass krön 20, höger 3 minus, lucka 50. Höger 2 plus 30. Vänster 5 minus över krön, nyper 3, halvlång. Ja. Eller lång. 40. Och höger 3, halvlång 50. Höger 5, 60. Ja. Höger 4, halvlång 40. Vänster 5 minus. Vänster 5 minus 40. Ja. Höger 5 över litet krön 40. Ja. Vänster 4 minus 40. Höger 4. Krön i vänster 4. Ja. 30. Höger 4. Ja. Vänster 3 plus. Och höger 2 plus. Vänster 4 minus till höger 2 minus. 60. Pass. Vänster 3 nyper 1. Sten inne. Vänster 3 nyper 1. 30. Höger 2 minus 50. Krön i höger 3. 30. Krön 40. Ja. Höger 3 40. Vänster 3 plus över litet krön smalt 120. Höger 5 upp till vänster 5 minus över krön. Och höger 4 50. Vänster 5 halvlång nyper 3 plus. 30. Höger 4. Vänster 3 plus runt träd 50. Höger 4 plus 60. Vänster 4 öppna över lyft 50. Ja. Höger 4 50. Pass vänster 2 plus över krön. Håll in dikytter. 30. Höger 3. Öppna 120. Ja. Krön i vänster 4. Krön 40. Ja. Vänster 5 över krön 50. Ja. Höger 4 minus 50. Ja. Vänster 4 minus över krön. Höger 4 150. Krön 880. Dubbelvarning. Krön höger 3 lucka. Vänster 3 100. Och vänster 3 och 100. Ja. Krön 120. Höger 4 över krön vid M-skylt 250. Höger 4 över krön. Vänster 3 plus 60. Vänster 4 80. Ja. Krön till höger 2 plus 60. Vänster 5 mål. I höger 4 plus 100. Och höger 4 minus över krön stopp.